Face Mask More. Det här är en ljuvligt skön ansiktsmask som du enklast lägger på kvällen och sover med den en till två kvällar i veckan. Men man kan även lägga det som en vanlig mask och låta den verka en stund och sen ta bort den. Den innehåller havtorn och persiskt silkesträd bland annat, men även rosor och shea. Här blir huden jätteslät och mjuk efter, så det här är en toppen fuktmask som tillför näring för huden. Den har en kompis som heter Eye Cream More, som är ögonkrämen som passar till denna. Och kika gärna mer om den på den produktsidan.